Som så ofta tidigare ska vi ta och börja med att eh, starta igång Unity-hubben och eh, under projekt klicka på New project. Det projekt som vi vill göra är av typen 3D. Jag kallar projektet för 112 roll eh, ball jag lägger mitt projekt på desktoppen på datorn jag är på just nu. Så se till att det är 3D-objekt som är valt, ge den ett namn och på desktoppen och create project på den där. Jag lutar mig tillbaka under tiden som Unity skapar mitt projekt. Det brukar ta en, tunn som, en stund som bekant. Där var projektet igång och nu kan vi sätta igång med det här. Jag förstorar upp fönstret och eh, laddar in min layout. Jag är inte riktigt nöjd med hur den här layouten ser ut. Jag tar och ändrar lite grann i min layout. Jag vill ha scenfönstret här borta. Hierarkin ska vara någonstans här. Inspektorn vill jag ha stor, så den lägger jag på sidan. Scenen förresten vill jag ha ovanför där uppe. Inte så stort riktigt. Det är så himla praktiskt med det här att kunna layouta om och göra saker och ting precis som man vill ha det. Något sånt här... Hierarkin vill jag ta upp, ska ta upp större utrymme förresten. Något sånt där skulle man kunna tänka sig. Så, så, jag ser allting som jag vill hålla på med. Jag gillar att ha scenen här uppe och eh, själva spelet där nere. Sen gillar jag att ha konsolen där också. Det är där alla felmeddelanden och debuggutskrifter som vi kommer att kika på idag kommer ut. Så den här layouten är jag ganska nöjd med. Så jag tar och eh, savar min layout igen. Så är det den här nya versionen som ligger här. Okej, okay, vi ska göra ett spel som eh, går ut på att man rullar på ett bräde. Men som det är just nu så är det här ett alldeles för stort spel. För att göra det här till ett mycket effektivare spel så går jag in under package manager. Under package manager så kan jag se alla saker som finns installerade just nu i mitt projekt, inte Unity, utan i själva projektet. Massvis med saker har installerats i mitt projekt som jag inte kommer att behöva. Visual Studio Code Editor, nej den behöver jag inte. Visual Scripting ska jag inte hålla på med, någon versionskontroll håller jag inte på med. Gamla Unity UI, nej ingen timeline. Eh, Test Framework? Nej, jag ska inte göra några tester. Jag ska inte använda Jetbrains. Eller det här med Engineering. Här är väldigt många saker som jag ska ta bort. Jag börjar att klicka på Engineering och trycker på Remove-knappen. Paketet Engineering, som består i sin tur av sju stycken olika paket, tas bort helt enkelt. Jetbrains Rider editor? Nej, den vill jag inte heller ha. Jag tar bort ur den här listan och det enda jag låter vara kvar är den här visual studio editor. Det är den enda pryl som jag behöver ha den enda pryl som jag vill ha. Skulle jag någon gång ändra mig och vilja ha någonting så kan jag helt enkelt lägga till det. Jag tog exempelvis bort textmesh alldeles precis, så den ska vi lägga till faktiskt eh, lite senare i det här spelet tänkte jag mig. Så vi tar bort alla grejer som ligger här, utom Visual Studio Editor. Skulle du av en händelse råka ta bort Visual Studio Editor så kan vi lätt lägga till den, inga konstigheter alls. Sådär, då är alla grejer bortsett från Visual Studio Editdon borttagen. Nu är mitt projekt betydligt lättare. Så, jag vill inte ha en sample scene, så jag döper om sample scene. Markerar sample scene och trycker på F2 för att döpa om. Roll är uh, Ball för min scen heta. Trycker på Reload-knappen, nu heter min scen rollerboll. Här uppe har vi namnet på scenen. Scenen innehåller just nu bara en kamera och en Directional Light. Men jag vill ju ha ett spelplan som jag kan spela på. Så jag trycker på plusknappen, 3D-objekt och lägger till ett Plane. Så här ser mitt Plane ut. Det är mitt spelfält, det är där jag ska spela och rulla min kula. Jag kan döpa mitt spelfält till exempelvis Ground, så vet jag vad det är. Jag ser i transformen att den här befinner sig i Origo, det vill säga 000. Så det ser jättebra ut. Men jag vill ha den lite större. Jag skalar upp den här så att den blir dubbelt så stor. 222 i skalan, så ser jag att den växer upp och blir dubbelt så stor helt enkelt. Sådär! Nu vill jag ha en spelplan. Det har jag. Jag vill ha lite väggar också. Eh, dessutom så tycker jag det är en tråkig vit färg. Så jag tar i min Asset-mapp och eh, gör en ny mapp. Create folder. Jag gör en folder som jag kallar för Materials. Och i den mappen ska jag lägga alla mina material. Vi kan börja och göra ett eh, material till golvet. Create material. Och vi kallar den här för eh, Ground exempelvis, för det är golvet. Jag kan i Albedo välja vilken färg jag vill ha på golvet. Eh, ska vi dra till med en... Eh, lite svårt att bestämma mig här idag känner jag. Någon gråish kan vi ta. Något sånt där, det blir jättebra. För att sedan sätta den här färgen, för nu är färgen ett material, för att sätta det materialet på min Ground så drar jag helt sonika materialet och släpper på min Ground. Nu fick den nästan samma färg som bakgrunden tyvärr, men det ordnar sig alldeles strax. Sådär, nu har vi en Ground att spela på. Jag vill ha väggar också. Väggar gör vi enkelt genom att göra en kub. Vi kan kalla den här kuben för kub. Hur stor ska min vägg vara? Ja, jag vill ju att väggen ska täcka ytan här. Om vi tar och skalar upp väggen lite grann så ser vi att när väggen blir ungefär så där stor så verkar den vara ungefär lika stor som spelbrädet. Jag tryckte på scale-knappen här. Nu när jag tryckt på scale-knappen så ser jag att värdet ska ungefär vara 20. Så då kan jag skriva bara 20 i den där rutan. Så, nu har vi en vägg. Jag trycker på min vägg och antingen om jag högerklickar och säger Duplicate eller ännu bättre, på tangentbordet så trycker jag Ctrl-D. Vi behöver fyra väggar. Vi kallar de här väggarna för North South East och West. Så nu har vi fyra väggar North, South, East och West. Våran norra vägg, eh, det är den här väggen som ligger där. Norra väggen, låt oss säga att norr ska vara hitåt så jag högerklickar på musen och drar lite så att jag kan Se hela spelbrädet på ett trevligare sätt här. Så, nu har vi dragit en vägg till norr. Det är ungefär där borta. Så, södra väggen. Återigen, vi markerar väggen och drar den. Väggen till öst, ja den behöver vi rotera 90 grader i Y-led. Jag ser att det är Y-led, för om vi tittar på Gizmon där så ser vi att den gröna delen är i Y-led och det är runt Y-axeln som jag vill rotera den här. 90 grader blir jättebra, så vi tar och roterar den och drar den till sin plats ungefär där. Samma sak med den sista väggen West, rotera 90 grader och dra till sin ungefärliga plats. Nu har vi fyra väggar på vårt spelbräde. Jag har lagt dem ungefär rätt. För att sätta dem precis rätt så trycker jag på North och ser att positionen i Z-led är 11,59. Jag gissar på att det ska vara 10. Vi tar nästa vägg, Southväggen. Ja, om den var plus 10 så bör den andra väggen vara minus 10. Eastväggen minus 10,63. Jag gissar på att 10 stämmer bättre. Och Westväggen 10,25. Jag gissar på att 10 blir bättre. Nu vill jag ta alla mina fyra väggar och höja upp dem, för som vi ser på väggen så är eh, Ground ligger i noll på y-axeln medan väggarna är en höga så halva väggen ligger liksom under. Om jag markerar mina väggar och drar dem uppåt så ser jag att här någonstans där är väggarna i jämnhöjd med liksom underlaget. Vi tittar här borta i inspektorn och ser 0,46. Ja, jag gissar på att 0,5 är rätt. Det är det som gör att 0,5 ska det vara, inte 5. Där får jag väggarna att vara på rätt ställe. Så där eh, Hörnerna blev inte så bra här. Det jag gör för att snygga till hörnarna är helt unika det att jag tar och markerar min norra vägg och säger att den norra väggen ska vara 21 stor istället. Den södra väggen ska också vara 21 stor. Så jag, tar bort, eller jag lägger till en på de där och tar bort en helt enkelt ifrån väggarna som går East och West. Så där Nu har vi då fått till hörnerna på den här grejen. Om vi tittar på det här så ser vi att hörnerna ser ut att vara rätt nu på det här sättet. Jag är inte riktigt nöjd med väggarnas, i alla fall inte dess eh, okulära besiktning. Jag tar och skapar ett material för att sätta på väggarna. Så create material. Jag kallar materialet för walls. Och eh, färgerna kan väl, eller väggarna kan ha en eh, Ska vi ta till med en liten grönaktig ton så det här blir jättebra. På samma sätt som med Ground så drar jag helt enkelt mitt nya material innehållande en färg och släpper på mina väggar på det där sättet. Så får väggarna den det materialet som jag precis har tillverkat. Ljuset, ja där tycker jag att ljuset går att rikta åt ett lite trevligare håll. För att se ljuset riktigt så tycker jag vi gör en spelare som vi ska använda oss av. Så under 3D-objekt lägger jag till en svär. Min spelare får vara en svär. Nu är svären någonstans långt borta. Vi kan ta och zooma in och se att spelaren kom en bra bit under spelbrädet. Det första jag vill göra är antagligen med spelaren markerad, trycka på de tre prickarna, och säga reset. Reset, och det jag resetar med de här tre prickarna är ju det som finns i rutan här. I det här fallet transformen resetar jag. Så tre prickar och reset. Och vi ser att kulan ramlar upp och lägger sig mitt i brädet. Kulan som de flesta andra komponenterna i Unity är en enhet ög. Jag vill ju att den här ska lägga sig och ligga på spelbrädet, så ungefär där. Väldigt ofta gör man så att man eyeballar in var prylar borde vara och sen när man har eyeballat in på ett ungefär ser vi här att 0,511 antagligen är lite för högt. 0,5 är antagligen helt rätt. Så där har vi våran player. För att det ska vara en player på riktigt så tycker jag det är lättare att, istället för att kalla den för Sphere, så döper vi om den till Player. Alla mina fyra väggar ligger rakt upp och ner i hierarkin, det tycker jag inte ser bra ut. Så jag högerklickar och säger Create Empty, resettar mitt Empty-objekt, kallar mitt Empty-objekt numera för Walls, markerar mina fyra väggar, och håller inne muspekan och släpper inte den förrän jag har kommit över walls. Så då har jag då skapat mig en tom förälder och föräldern innehåller mina fyra väggar. Jag kan lägga bort det där. Så! Nu har vi oss en player. Jag tycker att vi kan skapa någon slags material på playen. så jag säger Create, Material kalla mitt material för player och min player ska få ha en mörklila färg än så länge. För att ge player den här färgen så drar jag helt enkelt materialet och släpper på spelaren. Hade jag velat ha materialet på golvet så såg ni också att materialet kan då vara på golvet eller på en bit vägg eller som jag har det just nu som ser det mycket, mycket bättre ut. <hör> Min spelare, för att göra det här lättare i kod sen när vi ska hantera våran spelare så vill jag använda taggning. Taggning är att du helt enkelt kan ge ett objekt i spelet en viss tagg. I det här fallet så vill jag ge den här spelaren taggen player. Jag kan använda sedan taggen player för att kunna prata med spelaren genom kod helt enkelt. Det här planet som vi gjorde förresten, jag tänkte bara förklara det där. Om vi tittar på planet så ser det ut att vara ett solitt plan. Om vi tittar på planet underifrån så ser det däremot helt genomskinligt ut. Planet är visserligen existerade under 3D-objekt, men planet är egentligen ett 2D-objekt. Planet är ett objekt som bara existerar i så att säga två dimensioner. Det finns ingen undersida på ett plan, det finns bara en ovansida på planet. Så det vi har gjort nu är att vi har gjort oss en spelare. Vi har placerat spelaren rätt. Vi har gjort ett spelbräde och vi har gjort väggar. Vi har gjort en bra början på vårat spel tycker jag. Vi ska göra en del saker till så sit tight så kör vi!